Mitt favoritord är jihad, därför att det är ett väldigt starkt ord. Jag brukar ofta tänka på det när jag går ut på vintern, så brukar jag tänka det är som ett jihad av kyla. Eller om jag ser en väldigt vacker människa brukar jag tänka ett jihad av skönhet.